Nej. Hej då. Jag fastnar alltid på den lådan. Ni har detta. Hjälp mig. Hjälp mig inte. Hjälp mig. Det läcker. Okej, okej. Det läcker. En är på sajt. Oh, jävlar. Kung. Clutchkingen. Clutchkingen. Akta dem. Nice. Gör din grej. Vinner vi pistolen nu så är det ju så gott som jämställt. Resten av gamet. Jag får 3 plus CHS. Ja, let's go. 3 plus CHS hade varit under just nu. De granatade upp middag. Ettan kom. Fast sen blev det inte så plötsligt efter det. Men... Nej, det blev inte. Nära B. Bil. 2. Jag går lång. Ja. En smaka lång. Jag går tillbaka. Ja. Mm. Jag ska läsa ett. Uppe vid bil. Ett par. De skjuter också. De fejkar kanske. Smoka CT. Just då. Kommer. 3. Ja, en short A. I B. Plantar B. Kitt ligger short. Sista B är låg. Snyggt. Oh, grim. Alltså, sista var A-sajt. 5 plötsliga HS, kom igen. Alltså. Ja! Oh, det är 5 plötsliga HS! Headshot. Vilka fegisar. Headshot. Wow! Vinkad, bank. Oh, de är hela laget i den. Jag hittade hela laget. Ah! Hela laget är där. Allting flag movie. Oh! Jajamän! Oj, oj, oj! Det är så jävla bra! Snyggt, Stalling. Snyggt. Ingen kommer bakom mig. Åh, oh, jävla! Oh, what? Vad gör jag? Ja, nice. Steppa. Man har. Så jag. Men då slår han. Åh nej, nej. Okej, okay, gå tillsammans killar. De är pissed. Vad fan? Snyggt, viktigare att prata om hud. Ja. Ja, de har väl bomb eller? Inte ja. Säkert att de fortfarande har det. De har ju tagit med mig väldigt ivriga. Vi smockar av där och tar den. Ni kan nog ta den utan att smocka av. Nu kan vi inte hjälpa Anka på B. Men Anka behöver ingen hjälp på B. Nej. Åh, han är där! Smoken! Nej. Jävlig arg. Sista B. Wood. Cliffa, eller vad det heter. Kommer ner. Ja, men jag hoppas att du är inne. Nice, bra. Du är bäst, Spring! Fortare! Jajamän! Alltså. Änden alltså. Var la jag min... Du kastar ner. Ner. Två på mig. Bara en bak. Läck, dela med dig. Du är lugn då. En CT. En kom på dig. Läck! Dela med dig! Ja, vad vill du göra? En Hild frag movie. Mm, det vill vi ha. Nej! Inget kit.
Börjar träffa nu. Träffa. Nej! Ja, sköt jag inte. Du driver. Du driver. Du driver. Oh! Jadå! Du är så grym! Och en anka. Hille bakom en på ladder. Snyggt. Sista min. Nej, du har det, du har det. Jajamän. Ja, men byt då. Jag flashar ut här. De pushar. Jag har ingen person. Pusha bakom. Som jävla katta alltså. Helex. Ni har full HP och full kev. Det löser ni. Off. Hjälp, lek. Hitta vägen till B. Två här. En borta mot, fuck, mot CT fuck och en main, menar jag. Bakom. Ja, Johan. Vi har koll på alla tre. Ja, ja. Johan, du kan gå in och planta. Du kan gå in och planta. Jag har bomben. Johan har inte bomb. Nej, jag har inte bomb. Aha, förlåt. Du borde nog hjälpa Läck egentligen. Ja, kan jag båda få hjälp? Båda uppe. Jag kommer. Alla tre var uppe. Oj, tre. Helvete, ja, då kan vi kan. Åh! Alltså, Läck bara isar. Hej, Läck. Det är jag. Fuck, tur att jag missade DHS i alla fall. Ja, precis. Hade jag fått två HS, jag tror det. Jag skulle missa. Planta killar, alltså. Jo, nu plantar vi av här. Ja. Tech, main. Nej, jag överlever inte en enda runda på det spelet, förstår du? Det har du fan inte gjort. Jag har dött varenda jävla alla. Runda. Ja, det är stämmer. Jag är så jävla kass. Det är helt fantastiskt. Kan man pika över den lådan? Ja, det var 26:e gången jag dog. Nej, det var igen när jag... Nej, men jag dör också. Jag skulle inte dött där egentligen. Alltså, jag är på sån. Läck den in, ja. Och läcker rökdykan. On sight. Det blir ännu mer där. Och han dyker. Läck på en aldrig förr. Ja! Oj! Ja! Läck på min, ja. En jävla... En kaffelikör. Jag chillar, Anka. En gick mot banan nu. Jag vill bara typ säga eller? Kills. Typ. Eller vad, ja. Alltså jag kan måste ni lura dem att det bara är en church och sen ninja defa? Kanske. Nu är det för sent tror jag. Jag kommer gå för det. Ja, kör. Jag tror du har det. Nej, jag har inte. Oh, nej, bra Anka! NT alltså, NT. Ja, ah, det där är NT alltså. Båda sajt! Nej, ah, så NT. Det här har vi allting. Ni får inte hålla på för lite. Ja, då kom. Nice, bra, klart. Oh my god! Hunner. Åh, let's fucking go! Boom, alltså. Ali! Let's fucking go! Oj. Det här var ju tråkigt. Yeah. Nu blir det att hålla i hattarna! Förstår du? Ja! Men... Fan, okej. Fan, ja. Ja, nu har vi. Åh, oh, nice. Han är död, va? Han är död, fan. Och det gjorde du inte. Vad snackar du om, Anka? Nej, ja, förlåt. Jag snackar skit, alltså. Det finns en AV på... Ja, men jag kommer ta den AVn. Jag rövde det. Ja. Jag rövde det. Backa lite. AVn kommer ändå flyga mot dig, right? Ja. Den är noob, så den borde landa... Just. Se ut det. Åh, oh, du fick den! Wow, let's go! Close, close.
Fan vad clear jag var, om du är jävligt snabb. Jag tror inte du hinner, men kör för fan. Du har smoke. Jag tror jag hörde sista där ute också. Jag tror han håller den. Nej. Oh. Ah. Jag är dum i huvudet. Jag är faktiskt dum i huvudet. Nej, det är jättebra spelat förutom att du går att vanka. Men nu. HS. Jag, nej, jag har 13 HP. Swee, du måste hoppa upp här för annars överlever jag inte. Okej, okay, okej. Okay. Vad ska jag hoppa? Men så här. Så bara, alltså, snika ut lite här. Ja, 14. Ja, 14. Ja, men hoppa upp på honom också. Vi båda överlever nu. Kom igen, gubbar. Kom igen. Nej. Nej. Men kan du klara dig? Bra jobbat att rädda. Tack. Båda ni hade överlevt. Det hade varit underbart. PTSD där. Nej, en minus 60 bara. Tre låga. Jag har skadat en också. Hild har ju sån där låg utbildning. Oh, moonwalk! Så, så. Det är fortfarande 10 HP. Två sista... Ja. Nej, ja. Fan. Långa, eller vad heter det? Mot mid var det? Ja. Han var 60, tror jag. Okej. Måste sticka. Oh, han går långt, ja! Ja då! Alltså. What the fuck? Wow. Vilken klick!